Never seen before. The almighty... Maskinrummet. Hej och välkomna. Idag är den 22 april och vi hade tänkt kolla in maskinrummet. Häng med. Det här är då maskinrummet. Här har vi massa kul. Här kan man avläsa temperaturen för lilla poolen på den svarta displayen här borta. Och för stora poolens temperatur så ska man titta här borta. Och då är det 18 grader i poolen. Det vet jag inte om det är riktigt sant eftersom vi upptäckte is i den förra veckan. Men det var allt för idag. Vi ska fortsätta rundturen i maskinrummet imorgon.